Här kommer hon! Påskakärringa! Hon är här nu för att hon ska visa er alla sina fina påskfynd som hon har gjort. Det här ska bli kul, men jag kan inte ha på mig den här. Vi tar det i nästa video. Efter att min vloggmas tog slut så var ni flera som önskade att jag skulle fortsätta med lite samma grej fast till påsk, eller egentligen till alla högtider. Och då känns det ju som att påsk är det närmsta, för vi pyntar på samma sätt. Alltså istället för julgran så har vi påskris. Istället för rött och grönt så har vi pastellfärger och så vidare. Och det var något i det som liksom inspirerade mig, triggade mig på ett bra sätt. Jag älskar egentligen så här påsktraditioner. Vi har en väldigt stark påsktradition som är att man åker ut på konstrunda runt Hornborgasjön någon gång under påskhelgen. Och alltså det är en sån mysig känsla. Alltså påsken är ändå, det är en kombination med vårpirret på något sätt. Och jag tycker om det väldigt mycket, men ändå så har jag aldrig i mitt vuxna liv pyntat inför påsk själv. Mer än att jag har liksom tagit in ett ris på sin höjd och liksom knutit fast lite band i det och så. Så jag tänkte att det skulle kunna vara en liten utmaning det här också. Att i och med att jag ändå älskar julen väldigt mycket så har jag väldigt svårt att se att jag inte skulle älska att pynta likadant för påsken. Jag har liksom sett det innan som att det inte är någon idé att pynta till påsk, för att det är ju bara ett par dagar. Men det är ju lite samma med jul egentligen, att jul är ju också bara ett par dagar, men man gör det till en hel julmånad. Då har vi ju för sig Lucia, advent och alla de här, och det kanske vi inte har till våren. Men vi har ändå sommartid som precis har blivit till, och det är liksom ändå hela april som är så här vår-vibes, så man skulle kunna köra påsk hela månaden om man känner för det. Med det sagt så tänker jag att vi kanske startar en påsktradition just nu. Det första påskpyntet har äntrat mitt hus och ni ska få se vad det är jag hittat för någonting. Vi går ut starkt med en rutig löpare. En sån här lite smårutig en som jag funderade på ifall jag skulle vara brutal nog att dela i två och göra till liksom underlägg ner till dukningen. Jag använder inte så mycket den här typen av långa dukar, även fast det också skulle kunna vara fint om man gjorde en sån här centerpiece på bordet. Vi får lura på det. Ni får skrika nej i kommentarerna när ni vill. Eller så får ni skrika ja! Och då gör jag det till nästa video. Den är från Hemtex ursprungligen. Det trodde jag inte. Den kostade 10 kronor. Och sen hittade jag ett gulligt kort. För, ja men jag vet inte, 2 kronor eller någonting. Som jag tänkte att ja nu har jag inte det bara för det. Men jag brukar ha en liten klämma här. Så att man skulle kunna hänga den här. Eller liksom ha den stående så här. Eller liknande. Alltså jag älskar liksom kort och olika så här motiv. Det gillade jag till jul också. Att jag bytte ju så här motiv i mina ramar här. Till lite mer juliga motiv. Så det ska man kunna göra till påsk. Ja. Det mest crazy som jag inte har någon aning om jag hatar eller älskar, det är den här ljusstaken som ser ut som en tulpan. Alltså det kan vara lite too much hemma hos mig. Jag skulle tycka det var skitfint i ett lite mer modernt hem kanske. Men jag ska testa. Alltså det är någonting med den här som jag gillar. Jag tror att den kostade typ 10 spänn. Jag har råkat ta av lappen redan. Men jag tänkte att det var värt det. Jag tror det här är mina favoriter som jag har hittat. Och det är 2 stycken jättegulliga ljusstakar. Som ser ut som små kycklingar. Som jag tänkte kunna använda till dukning eller liknande. Och ha lite småljus i. De här kostar 10 kronor styck. Framförallt den här tycker jag är så underbar. Det är väldigt ovant med att ha så mycket gult. Alltså när jag kollade ner här, jag bara, vad är det som sker? Jag hittade ett gäng såna här rutiga ägg i grönt, gult och rosa. Perfekt att de inte gjorde glas, så att de inte går sönder när jag tappar dem. Ja, men jag är obsessed med rutigt, så det här är bara skrek mitt namn. Jag har också hittat en jättecool äggkopp. Gul med gröna prickar. Alltså den här är helt underbar. Jag önskar att jag kunde hitta fler sådana här lite mer speciella. Den här har jag också tagit bort lappen på, men jag tror den kostade 10 kronor. För att ha någonting att para med den här så köpte jag också en helt vanlig gul. Jag tänker att det är lite fint att ha lite omatchande porslin i vanliga fall, så man kan ha lite olika typer av äggkoppar. Jag hittade också ett par väldigt stilrena ägg. Så vita med lite spräcklor på. Som jag tänkte blir perfekt om man inte vill bara ha en massa färger. Fint att mixa lite.
Jag är ju ändå en neutral tjej i grunden så att det känns lite stabilt. att ha något sånt där också. En random grej som jag inte visste fanns och inte visste att jag letade efter, det är en jättegullig skål som ser ut som en höna. Kolla på henne! Tyckte att den var så fin. Och så perfekt så här, lite diskret påskpynt på något sätt. Att man bara ser från ena hållet att det är en höna. Hittade en ljusstake. En svart sån här smidesstake. Jag ska ljusstakar alltid, så att varför inte ha en påskljusstake? Det känns typ självklart. Att ljusstakstokiga Elin ska ha det. På lokala loppisen här så hittade jag 2 stycken jättesöta kaniner. De har lite obehagliga ögon. Det är ju så med kaniner i allmänhet att de har röda ögon. Så de ser ju lite galna ut. Så jag funderar på om jag ska spraya de här. De kostar 10 spänn styck i alla fall. Eller om de kostar 10 kronor tillsammans. Superbilligt i alla fall. Jag köpte också en sån här pytteliten påsklilja grej för 5 spänn. För jag tänkte att jag kan ändå inte ta in påskliljor. För att de är jättegiftiga för katter. Så då tänkte jag att om jag ska få ha någon känsla för påsklilja så får det vara i plast. De här fåglarna, de finns ju typ alltid på loppis. Och jag tänkte att varför skulle man inte kunna ha det här? Passar perfekt in i mitt rosa rum här, kontoret. 20 spänn. Köpte också 2 stycken äggkoppar i trä som jag tänkte att jag skulle kunna måla. Och så kan jag göra några egna ballar liksom. Som matchar ihop med den där gula. Köpte en glasljusstake för 15 kronor. Som ser ut som en liten krans typ. Med 1000-stjärnor skulle det kunna vara. Jag skulle så himla gärna vilja använda mina sprayfärger på den här. Och göra den typ gul som tussilago eller någonting. För jag tror att det hade kunnat bli så himla fint. Men jag vet inte. Alltså sprayfärgerna, jag tror inte de fäster så himla bra på glas. Den här köpte jag. För att jag tänkte att jag ville testa att måla. Jag har ända sedan jul egentligen velat måla en träljusstake. För jag såg att det var någon på Insta som hade gjort det. Det blev så himla snyggt. Men jag tänkte att det fanns ingen riktigt sådär klockren påskljusstake. Så jag tänkte att jag gick på den här. Jag har ju gått lockor då på olika hönsdetaljer och sånt. För att om det är någonting som är påsk så är det väl ändå kycklingar och höns och harar. Så att jag tänkte, ja varför inte? Vi ska testa att ha det framme. Jag tänkte att jag skulle gå på den här för att den hade en liten rolig hals. Jag tänker att det kan få vara lite lekfullt. Det måste inte vara så himla perfekt snyggt. Riktigt, lite samma här. Gillar formen. Så här tjock med pyttelite tuve. 10 kronor styck på dem. Jag köpte de här. Som är väldigt neutrala. Men som egentligen kanske inte riktigt är min stil. Alltså så här grå. Jag kanske sprayar de här också, vi får se. Men snyggt som par. 5 kronor. Kommer ha höns i varje rum, ja. Hittade en jättesöt fågel. Den är jättefin som den är. 10 kronor. Jag vet att det var någonting med de här. Och min första tanke var att de hade varit jättefina sprayade. Men jag kan typ inte göra det. Alltså kolla på deras ögon. Alltså det går inte. De är för söta. Ligger de i sitt lilla näste där. Salt- och pepparkvarn. För 15 spänn. Vad ska man heta? Beata och Lucinda. Så köpte jag en korg också. Jag satt och pinnade så här på Pinterest vad som känns påskigt och vårigt och vad som jag vill ha i mitt pynt. Och då kändes det som att ha en korg som är lite påskpyntad i något hörn. Det skulle vara perfekt dekoration. Plus att den var väldigt fin. Jag älskar ju korgar så att... Ja, 75 spänn. Apropå korg så hittade jag den här som är till blommor. Det är så här lite plast inuti. Som jag tyckte såg ut lite som ett fågelnäste. Så jag tänker att man skulle kunna ta bort plasten här. Jag har den här stående mitt på bordet med några ägg i. Superfin ju. Så kanske man kan lägga en liten duk i eller någonting och så med äggen. Det kommer bli skitfint. Jätterandom grej. Men jag tänkte så här, undrar om jag kan få den här och se fancy ut hemma. Kanske. 10 kronor. Här ägg är det faktiskt ett second hand-fynd från flera år sedan. Det är 4 stycken glasägg.
Varav den ena är lite trasig så jag skulle behöva laga så att jag kan hänga upp den. Så jag har tänkt liksom i alla år att jag ska måla de här. Och jag har liksom glömt bort det varje gång och hittat dem efter påsk. Säkert 4-5 år som jag hållit på så bara just det, de där skulle jag ju fixa. Jag har köpt ett till ägg. Jag har redan en sån här som jag gav bort till mamma och så hittade jag en till. Så då köpte jag den. Alltså de här är så fina som är så matta med papper. Det är de finaste äggen. Sen köpte jag 2 såna här helt vanliga också. Bara för att jag tänker att jag skulle kunna göra om dem. Måla dem, slå in dem på något sätt. DIY-a. I här så har vi också diverse liksom, pynt i påskriset. Som jag samlade på mig som typ inte kostade någonting. Vi har dels de här 2. Som jag tänker att jag ska ta bort de här liksom, pärlorna i och bara ha om själva hönsen. Kanske målar dem, kanske inte. Sen så hittade jag 2 stycken skitfina i typ samma färg som, nej kanske inte riktigt, men typ mintfärgade. Det här är en av mina favoritfärger. Så det blir perfekt också till påskriset. Nu har vi bara 2 stycken saker kvar hörni. Och det ena är en skål som ser ut lite som en tulpan eller någon typ av blomma i alla fall. Som också var lite osäker på, men jag tänkte jag vill leka runt lite. Den kostade 15 kronor. Kan vi göra någonting fint med den. Sist men inte minst så hittade jag ett påslakan som var, om det är någon typ av gul jag gillar så är det den som är lite varmare. Som går lite, vad ska man säga, mot orange aprikoshållet fast fortfarande är gul om ni fattar vad jag menar. Och jag funderade först på om jag skulle ha den här som duk, men sen så tänker jag att jag kanske ska sy mig själv en härlig solgul påskklänning. Typ som en liten present till mig själv när jag var liten, för att gul var min absoluta favoritfärg och jag var helt besatt. Och jag älskade prinsessklänningar och nu när jag kan sy själv så hade det varit skitkul att sy alltså någonting riktigt jäkla drömmigt i en sån här gul. Så det tror jag att jag ska göra.